Hej! Vi är kvar i Ängelholm. Idag så ska vi prata med en av papporna till boken Kiss i Sverige. Ett 7-års mastodontverk. Och jag har exklusivt frågat pappan Johan Falk. Hur 17 fick ni ihop det här? Välkommen till avsnitt 17 utav Band pratar Kiss på söndagarna. Och vem trodde det här i våras när jag startade det här att avsnitten bara skulle bli längre och längre och innehålla mer och mer information. Men jag är jättetacksam för att ni vill lyssna på en 60-årig farbror som står här och pratar om Kiss varje söndag. Jopp. Vi börjar på den tråkiga avdelningen och det handlar om Vikings Kiss. Och där handlar det om det projektet som Johan Kihlberg har hållit på med i närmare 2 år. Tyvärr så måste det skjutas upp. Och framförallt så handlar det om en vikande biljettförsäljning. Inte för att inte folk vill åka på Vikings Kiss. För jag är helt övertygad om att den här båten skulle bli fullsmockad. Men vi har en annan grej att ta hänsyn till och det är covid-19. Att folk helt enkelt inte vågar. Och det ska man ha all respekt för. Inom kort så kommer det komma ett nytt datum och jag hoppas att Johan kan vara med här och berätta om vad som händer framöver. Andra saker som har hänt är det här i West Florida. Soundcheck och det var inga problem. Sen så öppnades himlen bokstavligen och åskan rungade över West Florida. Så då hände det här istället. It wouldn't be fair to the rest of the people who are showing up. Here's what we're gonna do. November 5th, we're coming back. We'll do the show. So, hold on to your tickets. We love you! I think it's a Saturday night. We love you! Friday! It's a Friday night. So Friday night, November 5th, we'll be back. We apologize. Look, we're ready. You know, because you live here, this isn't safe.
And the most important thing is making sure that you're safe. So we will see you November 5th. Och det här är ju inte helt ovanligt i Florida med sånt här väder. Men tråkigt för alla som då, ja, var tvungna att åka hem. Konserten skulle börja klockan 7:30 på kvällen och först, jag tror klockan var 9:30, så gick sista beskedet ut på det viset som vi såg här. Alex Bergdahl hade vi med förra veckan. Men innan dess så har vi Nothing to Lose med Peter Criss. Den har Bergdahl lagt upp på sin YouTube-kanal Tolvis. Och sen så har Alex och hans vapenbroder Carl Linnaeus fått 2 stycken talböcker utav Partners in Crime. Det ska bli jättespännande att höra. De är inlästa av en snubbe som heter Per Wesberg, eller Wesberg, om vi ska prata stockholmska. Och sen så ska vi prata lite grann om Destroyer igen, alltså den här kommande boxen. Bergdahl har gått på djupet i sin podd Alex Room Service med att prata om kartonger och vad som kan finnas i kartonger. Och vad har vi mer? Tommy Thayer. Ja, han har blivit invald i Oregon's Hall of Music Fame. Kiss has won more gold albums than any other American rock band in history. I think you're right above Aerosmith. So how does this feel to be, you know, part of one of the most iconic rock bands in American history? Well, it's an honor. I mean, I'm doing what every kid dreams of when they're a kid learning to play guitar, dreaming about being in one of the biggest, most iconic rock bands of all time. And I've somehow been able to achieve that myself. It's a great organization, a great band to be in. It's a great bunch of people. I've been the lead guitarist in Kiss for almost 20 years now. And, you know, this has just been the thrill of my life. So how did you get into Kiss? How did you and Kiss get connected? Long story, we need to back up about 30 years. I had a band called Black and Blue that we actually, me and a bunch of guys from Portland started in the early 80s. And we worked in Portland, played some clubs for a couple of years, but our dreams really were to get down into a bigger market and try to get a record deal and try to take it to another level. So we got down to LA in 1983, and lo and behold, after about 6 months, we were fortunate enough to get a major recording contract with Geffen Records. David Geffen signed us. And then we were off from there. We started doing records, making videos for MTV. And one of our first tours in 1985 was the opening act for Kiss. And that's really where it all started, with me getting to know Gene Simmons and Paul Stanley and the other guys. And we just built an association and a relationship starting right then. Your dad was one of the biggest military heroes that Oregon has ever seen, Brigadier General James Thayer. And I know that you've been here to raise money for the Oregon Military Museum, which will be named for him. My father passed away about 3 years ago at 96, so he lived a full, you know, and very successful life. You know, he fought in World War II back in 1945 in Europe, went through some crazy experiences over there, but he was awarded the Bronze Star and the Silver Star for his valentry. And he ended up as a brigadier general, as we know, and the Oregon Military Museum, which is almost finished out in Clackamas, was named after my father. But actually, before dad passed, as a family, we decided he wanted to make it about all Oregon veterans and military personnel. So it's just going to be called the Oregon Military Museum, but we're going to have a bust in the entrance talking about my dad and his contributions to making the museum happen in the first place. So what does it mean for you to be inducted into the Oregon Music Hall of Fame, where this all started? I'm really blown away, and to come back where it all started and be honored like this is just something else. And it's just, you know, it's exciting and just, I'm blown away, and it's a cool thing. Gene Simmons, han är med på, jag tror det är mitt uppslaget i nya tidningen Okej. Och det är inte Okej, utan det är Ok.
skvallertidningen, den lite pristina skvallertidningen. Sen ska vi prata om nyårskonserten i Dubai. Och då pratar vi inte om nyåret som kommer utan nyåret som var. Många av er hade ju betalat för att få se konserten i eran TV. Och många av er har även då betalt ganska mycket för bonusmaterial. Men inte har det kommit någonting, inte? Nepp. Och där skyller man på en massa problem helt enkelt. Jo, dels så pratar man om förseningar på de LP-skivorna som man kunde köpa. Man väntar på ett okej från bandet rörandes Blu-ray-utgåvan utav den färdigredigerade filmen. Och sen så säger man att vissa grejer saknas fortfarande i det här bonuspacket. Och antingen kommer man byta ut de här mot annat eller kompensera på annat sätt. Och vad det handlar om, det är inte riktigt klart. Men jag misstänker att det kommer att komma mer information till er som har köpt de här paketen. Johan Kihlberg, ja. Titta här ska ni få se. Hey everybody! It's David Pei here at Kiss Replicas, and what I've got here are our Demon Unmasked, officially licensed Kiss boots. Johan Kihlberg, these are yours! So the wait is finally over, and I'm very proud to say that this is what we're going to be packing up. I don't think we can make it today, it's already 4 o'clock, but they will be shipping out tomorrow, at the very latest, I would say. So, as I said, your wait is finally over, and to say that these are gorgeous, it's hard to use the correct word here to describe just how amazing these boots are. The organic detail is spectacular. There's depth to them. The randomness of it is just remarkable, and it really does convey the vibe, the feel, and the overall look that our beloved Demon displayed when he wore this same suit during the Unmasked tour. There's literally no detail left unturned. There is nothing left to chance. These are literally replicas of what Gene wore back in the day. And Johan, you're gonna love them just as everybody else who's waiting on them. Här är de häftigaste boots jag har sett. De är tillverkade av ett företag som heter Kiss Replicas. Och de har Kiss godkännande att tillverka kopior på bandets scendräkt som man då får skräddarsydda till sin egen kroppshydda. Och när vi pratar om boxar så har vloggen Three Sides of the Coin lånat in en pöjk som heter Tom German ifrån ett företag som heter T42 Design. Och vem är då denna kille? Jo, han har gjort designen dels till Tokyo-plattan. Och där så var han, ja, han hade lite att jobba med för han fick inte i princip skriva någonting på omslaget. Men German känner till sitt Who och inspirerades av det här omslaget. Sen så har ju, han är ju ingen gröngörling den här killen, för han är designer. Han har även designat Kiss i Vegas-boxen. Och nu som sagt så har han fått ge sig på Destroyer-boxen. Och för att koka ner en 2 timmars vlogg från Three Sides of the Coin så går det i princip ut på att det finns en 68-sidig bok. Den innehåller 45 000 tecken. Handlar till en ganska stor del om deras turné i Europa. En turné som åtminstone German säger ingen visste vilka Kiss var 76. Det undrar jag om det stämmer. Han går också på djupet när det gäller Pariskonserten, eller snarare designen på CD-boxen. Och han berättar om hur mycket mäkt det var att få till de bilderna och de bildrättigheter som behövdes. I podden så pratas det ingenting om låtarna eller bakgrunden till någonting. Det kanske kommer framöver. Det man också tog upp det var att det bonusmaterialet som finns är nyskannat. Filmerna finns inte kvar. Alltså originalfilmerna till exempel till Kiss-kittet från 76 som ligger med en faksimilja på. Och konsertboken, utifrån någon undrade, så är det en nerförminskad version. Och den är också skannad ifrån en av turnéböckerna. Just det! Vi har en annan grej som jag faktiskt lovade i början. Vi ska ta en titt på en intervju som jag gjorde i Ängelholm med Johan Falk. Och grattis förresten Johan på 50-årsdagen.
Det var ju precis fyllt. Hej! Välkommen tillbaka till Ängelholm. Här har det hänt jättemycket grejer. Och nu händer det mer grejer. För jag har Johan Falk. En person som jag beundrar jättemycket. Och som den sista tiden när jag har gjort mina kissvloggar som har handlat om mina egna minnen, så inser man att minnen, det är en förgänglig sak. Och jag har behövt att ta hjälp utav den här fantastiska boken Kiss Sverige, som man kan säga att du, Johan, är en av papperna till den här boken. Ja, absolut. Och då undrar jag så här, och den här frågan kan låta vansinnig, men hur får man för sig att lägga ner en massa tid, en massa jobb och framförallt samla på fakta som är helt enastående och unikt jättebra. Alltså det finns inget verk som den här, utan och så känns det också som att man kan totalt lita på innehållet i den här. Det var många frågor på en gång. Ja, tack för de vänliga orden. Det är en rad händelser som gjorde att vi satte igång med den här boken. Och en del bara hände, men jag hade funderat på det här i många år. Jag hade det i bakhuvudet många år, om att göra en bok om Kiss i Sverige. Men jag var ju med och gjorde Shout It Out och Still On Fire på 80-talet. Och jag märkte ju att det var väldigt kul att hålla på. Välja bilder och med research och grejer. Så att det växte ju det här med att man skulle vilja ge ut en egen bok. Så att jag hade ju en plan på att ge ut en bok, men då kom det två andra killar som skulle ge ut en bok. Det var Johan Kihlberg och Kent Klang. Sen fick jag höra att de tyckte det tog för mycket tid. Inte konstigt alls egentligen. Nej. Och då frågade de faktiskt om jag ville ta över det här projektet. Mm. Så de hade ju påbörjat det. Så jag tänkte att det kanske inte är så mycket kvar att göra. Men jag hoppar på det här. Och jag märkte ju att när jag hade hållit på ett tag att det var ju fruktansvärt mycket som man kunde gräva i. Massa bildarkiv och intervjuade en massa människor. Vi intervjuade över 100 människor. Och vi åkte iväg och tittade bildarkiv i Stockholm bland annat, och vi försökte få tag på alla dessa människor som hade träffat Kiss och fotograferat Kiss. Och sen satt jag ju mycket på natten och satte ihop alla fakta, i och med att man hade familj och man hade ett jobb att sköta, så det blev mycket nattarbete. Vilket man absolut förstår. Ja, jag höll på i 7 år med boken. Och jag hade energi hela tiden. Jag förstår det än idag att jag kunde hålla på så länge med samma glöd. Men det var så fruktansvärt roligt. Ja, jag tror det. Och all den här glöden som du och Ronny också. Ronny är inblandad och Niklas Falk är inblandad och Marco Rovinen och flera andra personer som jag har engagerat som hjälpt till. För att, som jag sa inledningsvis, att jag har haft nytta av den här så här långt senare. Mm. Som jag då sa inledningsvis här, att och just det här med minne som kan vara så otroligt förrädiskt. Jag kommer ihåg grejer, trodde jag. Klockrent. Men nu när man kollar till exempel på 1980, och det är ändå 41 år tror jag att det är nu, så vet jag att här kan jag gå tillbaks och kolla. Medan frågar jag människor idag, 40 år senare, så kan det vara som så att de faktiskt inte har en susning. Mm. Men hur lyckas ni att undvika att folk mindes saker som inte var sanna? Vi var ju tvungna att höra med så många människor som möjligt om en och samma händelse. Så att vi försökte få tag på kanske 4-5 personer i bästa fall. Mm. Och sen var det ett pussel att lägga ihop alla de här så att det liksom stämde med alla fakta. För jag minns speciellt Kiss-turnén 1980. Ja. Och en historia som jag och Anders Tengner fick höra talas om via Heike Harjo. Ja. För helt plötsligt så hade han hängde då med oss på den här tiden.
Och helt plötsligt så var han bara borta. Han var putsväck. Ingen visste var han var. Och på den här tiden så fanns det inga mobiltelefoner. Sen kommer Heike Harjo ett par timmar senare. Jätteglad, jättelycklig. Då säger han att han har suttit och fikat med Kiss på Östermalm. Ja, just det. Och ni lyckas ta reda på varenda liten gnutte detalj om det här. Ja. Och en massa annat också som inte ens jag visste om. Och jag var ändå där då. Mm. Ja. Hur svårt var det att få till exempel, ni hade fått journalisten Helene Benno att berätta om att de var i hennes föräldrars lägenhet och att det var ett hårt krig sen. Det var ju hennes bror som berättade en del som också var på plats. Ja. Och det finns ju även bilder därifrån som vi aldrig fick med i boken. Men som ni kanske... Ja. Det vore grymt att se ett hårt kriget. Ja. Eller inte? Nej. Jag vet faktiskt inte om, det finns inga bilder från tårtkriget, men ja. Och sen den här historien som Heike kom och berättade för oss, att de skulle spela Talk to Me. Ja. Och vi sa sen till Heike, det finns ingen Talk to Me. Jo, men jag vet, jag var där. Och nu kan vi bekräfta. Ja. Heike, förlåt att vi tvivlade på dig. Men vi skulle så gärna vilja se playback-videon till Talk to Me. Mm. Och den finns inte kvar i arkivet. Eller de har nog spelat över den, fick vi förklarat ifrån SVT eller Sveriges Television. Att de ville inte sända den här, för det var bara en kamera där. Och antagligen har de spelat över det här materialet. Som är så mycket annat från ja, den här tiden. Vad har varit, om jag säger så här, vad har varit det svåraste att ta rätt på? För det här är i alla fall, det är ganska många år och ganska många turnéer som ni har försökt att få ihop. Det svåraste har väl varit egentligen att få tag på vissa bilder som man visste existerade. Man visste liksom inte vem som var fotograf till bilden. Många har glömt vad de har fått tag på bilderna och sånt här. Mm. Så att det var jättemycket jobb med att få tag på bilder från vissa ställen. Så det la vi ner väldigt mycket jobb på. Och kanske en fortsättning på den här boken? Jag hoppas det. Vi har diskuterat det, vi som är inblandade i boken, och jag hoppas verkligen att vi kan göra en sammanfattning av precis alla konserterna som har varit i Sverige, när man, om det nu blir några till sommar här. Och det hoppas jag verkligen. Sen är det ju alltid massa om och men jag hoppas verkligen att det kan bli en uppföljare. Mm. Ja, jag om någon ser fram emot den. Vad ska jag annars kunna lita på framöver om inte nyutgåvan på Kiss i Sverige? Yeah. Det var jätteschysst att få prata med dig om det här och så pass långt efteråt. Och visst finns det fortfarande några böcker kvar någonstans i något hemligt förråd? Man kan säga att den är slutsåld, för att jag har bara en kartong med 10 böcker kvar som jag vill spara. Och det låter likadant från de andra som har haft böcker, så att det, egentligen går det inte att köpa. Jag sålde några böcker för några veckor sedan här, men det var de sista som jag kommer att släppa ifrån mig. Så att nu är det ju liksom antikvariaten som gäller, men det här är Bibeln. Tack. Tack själv. Tack. Ja, nej, men det här är väl ungefär vad det blir idag i alla fall. Jag skulle ju tycka att det vore trevligt att ni trycker på tummen upp om ni tyckte om det här. Ni får gärna kommentera också bland kommentarerna, men framförallt så får ni hemskt gärna prenumerera på den här vloggen, och då får ni ju reda på exakt när den kommer ut. Och den ska ju finnas uppe vid midnatt natten mot söndag, bara för att det är så himla kul. Men ibland så träffar man på Kisslåtar i lite annorlunda former. Det här är ett svenskt band som vi ska avsluta med.